sekunder. Femton sekunder. Vi har klart att start, lopp tre. Klart. Ett. Två. Kör. Då var de igång i det tredje loppet inifrån ett Denkos Angel Eyes. Här kommer sex Amelia Simoni. Körningen mot den första svängen, 6 Amelia Simoni, 1 Denkos Angel Eyes är det som kör om täten. Det är nummer 1 Denkos Angel Eyes som har försvarat innerspåret. Har då utvändigt 6 Amelia Simoni. Som då går ner i rygg på ledaren, då blir det först utvändigt för 3 Bubble Queen. Så kommer fram i andra spår när vi strax ska för halvas passering 500 meter på kilometer tiden 15,7. Då har vi ledarskifte, 3 Bubble Queen tar över. Vi ser som fjärde på innen 5 Kent's Catch Me. Längre ner i fältet nummer 7 listas Bailey som finns på innerspår först i andra spår 7-4 Suma Lee. Som i sin rygg i andra utvändigt har nummer 9 Enix Racing. Där i tredje utvändigt 8 Holiday. Sist i fältet på innerspår 2 Shallow. I ledningen nummer 3 Bubble Queen. Som strax ska upp för varvspassering. En kilometer som har travat för Bubble Queen på 17,5. På gång då via tredje spår nummer 8 Holiday. Landar först utvändigt här när hon är ute på slutrundan. Det blir andra utvändigt för 4 Suma Ali. Fortsatt ryggledaren 1 Denkos Angel Eyes. Tredje invändigt 6 Amelia Simoni. Tredje utvändigt för 9 Enix Racing. Där finns på innen 5 Kent's Catch Me. Ute på långsidan nummer 3 Bubble Queen leder. Uppvaktas på utsidan av nummer 8 Holiday. Dessa två nu upp till 1500 meter på 16,4. Följer rygg på ledaren, det gör nummer 1 Denkos Angel Eyes. Lucka till fjärde som är 4 Suma Lee. Där bakom nummer 9 Enix Racing. Strax in i slutsvängen, 3 Bubble Queen leder. 3 Bubble Queen pressar på utsidan, gör 8 Holiday. Fortsatt ryggledare nummer 1 Denkos Angel Eyes ut i andra utvändigt med 4 Suma Lee. Längre ner också nummer 2 Shallow som har fått upp farten när vi saskar in för upplopp. Leder gör 3 Bubble Queen. 3 Bubble Queen leder. Luckan kommer från rygg på ledaren för nummer 1 Denkos Angel Eyes. 3 Bubble Queen en bit ute på banan. 4 Suma Lee via stretchen nummer 1 Denkos Angel Eyes. Som skjuter till den sista biten. 3 är rätt den sista biten mot mål. Det är 1 Denkos Angel Eyes. Take it back, I got a few regrets of my own.
diskvalificerad nummer 9, Ynx Racing. Över resultat ifrån loppet 3 här, segrar nummer 1 Denkos Angel Eyes och Carl-Johan Jeppsson. 2 nummer 3 Bubble Queen, Kevin Oskarsson. 3 nummer 4 Sumali Johnny Takter. Ordningsföljd 1, 3, 4. Denkos Angel Eyes som är uppfödd av Denko HB i Kållered. Det är även Denko HB som äger hästen. Admir Sukanovic tränar i sulkin Carl-Johan Jeppsson. Carl-Johan Jeppsson, eller Kalle Jeppsson, vinner med en riktigt gött stär. Denkos Angel's Eyes, Solvato, som var så bra. Och Isabel får ge ut blommor till Kalle Jeppsson. Och så ställer du mig på fötterna på de vita grejerna. Vad stod det? 25 gånger kanske, något sådär. 35? Oj. Oj. Ja, jag visste inte så mycket om hästen. Och, mer än vad hade berättat att det var en travsäker häst. Och, jag har sprungit lite med handbromsen i, men idag var det bättre. Vad vet du nu då? Ja, men en fin travare tycker jag. Och, kändes bra hela vägen. Orkade precis hålla upp ledning och kusken utanför körde schysst. Och då fick vi rygg på Kevins hästar som var favorit. Och fick bra draghjälp hela. Hade du kört lika schysst om du var kusken på utsidan? Om du lägger handen mot hjärtat? Ja, det hade jag nog kanske. Eller fanns det plats att gå ner? Nej, det var precis. Men som sagt, det var schysst körning och det gynnar ju oss såklart naturligtvis. Och sen kändes det bra hela tiden. Sen var lite tveksam på stretchen där, men ja, sen avgjorde hon hyfsat säkert i alla fall. Grattis! Tack! Kalle Jeppsson med Denkos Angel Eyes. 34 gånger! Saturday!